Birger Hansen, vänjer tja, nästan om kvinnan. Det gick akkurat inte ett mål och stått där. Kvart helt om desten. Jag hade att det var en spännande finale. Jövn. Bilder är sen rätt fram, vi var 8 kvart, jag var 8 kvart, så finale var det, men spelmässigt är inte så öliga gå. För några fejler, för några nerver och nu. Hur sätter man kvinna upp till en sån final till tossar om nerver? Hur fram att ta vecka av honom? Nu har vi varit inne i omklädningsrummet och tossar vet där och har faktiskt röstat mot för en god insats. Och som vi ser vet där nu har det så en final som erfaring till nästa för. Det har hört att inte är en ända distan. Och vi såg kanske att det var så få som bjöd sig ordla till. Det har annars varit kännemässigt nu så senast när vi distan att det är flera som har bjöd sig in i distan. Så hvis det kan brötas till hösten så skulle vi helst vilja misslycka spännande final då. De spelar gott, största parten av dysten, men så blir det ständigt att man som täcker. Vad gör det vi till? Ja, men det har vi varit ut för allt kappagar att Barbara är mansvart. Och här har vi så vant några ting som har virkat också väl i något dysten, men det är inte så väl i det. Och det må vi lägga för att på om det är på grund av nerven eller om det är på grund av att värjan inte kötten ständer väl eller så vi har sen dra hemarbete vi skulle göra nästa test. Hemarbete nästa test. Kvart vart det? Ja, vi satsar så på nu att nu måste vi ut till finaler. Birger Hansen, gå ett vi han bara nästa finalen och så. Tack ska du ha.